Du som idag jobbar med projektledning och är intresserad lite av hur man kan driva sitt projekt mer agilt, då är det här utbildningen för dig. Vi går igenom lite grann vad agilt egentligen är och vad det finns för regelverk, ramverk, tips och tricks och metoder inom det agila. Jag heter Freddy Hahn, driver agilcoachen.se och har under de senaste 10-12 åren hjälpt väldigt många svenska företag, organisationer och myndigheter med agil projektledning, agil implementering och agila metoder. Efter den här kursen får du möjlighet själv att plocka ut russinen ur kakan för att kunna införa dem i din organisation.